Yeah, 2010, The A, Puttish. Yo, The A är tillbaka igen. Denna gång är för att stanna. Jag ska lyssna. Jag tittar in men jag når inte dit. Jag skiftar taktik men händer inte skit. Jag hoppas på men blir bara besviken ändå. Jag knockas till var och slott när jag försöker blocka, hoppa förbi. För samma sida är inte så jag vill leva mitt liv. Vart är jag idag? Mår jag bra utav att vara kvar på samma plats som jag var? Utan ork, bara låt mig sorg och hat. För orkar inte eller klarar av att vara som de som jobbar som året om. Så frågan är, vart ska jag ta vägen när allt faller isär? Ja, mitt liv är misär. 24 bass men ändå kvar i det här. Söker, kämpar, försöker men inget lämpas för mig. Är detta sanningen? Är det långt ifrån okej? Okay? Är detta sanningen? Är det långt ifrån okej? Okay? Jag tittar in men jag når inte dit. Det känns som livet cirkulerar bland skit. Jag vill ta mig någonstans men jag vet inte var. Jag är vilse och jag hittar inte vägen till vart. Jag ville se något mer, jag ville tro på en chans. Men varje gång jag kämpar blir det lite distans. Något tynger där bak, något håller mig fast. Så jag tar lite fart, jag måste springa ta sats. Jag har slutat med hash, inte tagen och piller. Det var läkaren som sa det var doktorn som ville. När jag bad någon få hjälp och när ingen förstod. När min brud gjorde slut och massa vänner de dog. Men bara erbjöd tabletter för att dämpa min ångest. Då sa jag vet hur det mår men med tiden det kommer. Fan jag kände mig fång, gick jag och prata med någon som tar betalt och som tror att de vet. Jag ville ta mitt liv, jag ville se ett slut. Men jag skrev musik, jag sitter kvar ännu. Sent mitt i natten och jag knyter mina händer. En vacker dag kanske hela skiten vänder så. Jag tittar in, men jag når inte dit. Det känns som livet cirkulerar bland skit. Jag vill ta mig någonstans, men jag vet inte vart. Jag är vilse och jag hittar inte vägen tillbaks.